Hej! Idag befinner jag mig i Dream Center Church i våran vackra kyrksal. Har vi inte ett vackert tak här? Blått och härligt. Jag tänker sitta här och läsa ur den här boken Utvald av Hanna Blom. Och idag går vi till kapitel 7. Det handlar om bön. Bön, en himmelsk inbjudan. Tankarna och bilderna som kommer till oss när vi hör ordet bön kan vara oerhört många och varierande. Vissa har en otroligt positiv erfarenhet och tänder till och ser fram emot att läsa mer om det. Eller kanske rent av lägger boken åt sidan och börjar be. Andra har mer neutrala upplevelser där bön är okej. Men det känns varken spännande eller inbjudande att läsa om eller ge mer tid till. Sen finns det alltid några som ryggar tillbaka. Man tänker direkt på en punkt till att klämma in i det redan fulla schemat. Eller så kanske man har befunnit sig i sammanhang där bön endast är ett enda långt rabblande som aldrig tar slut. Oavsett vad vår bild är av bön hoppas jag att den ska kunna förändras till något inbjudande denna vecka. Så många, alldeles för många gånger hör vi att vi borde be, ska be, vi måste be. Förmodligen har jag själv använt dessa uttryck när jag har predikat och skrivit. Förhoppningsvis är motivet till användningen av dessa negativt laddade ord en nöd vi känner ifrån Herren. Men vi behöver inse att hur vi talar om bön påverkar vår och andras längtan efter att be. Det första och allra viktigaste att förstå om bön är att det är en relation, inte en prestation. Jesus visade gång på gång hur hans böner handlade om en relation med hans far i himlen. Detta såg lärjungarna och bad därför honom att lära dem att be. Bönen han lärde dem började med Fader vår, Matteus 6 och 9. Dessa två inledande ord visar att bön inte handlar om att försöka få kontakt med en främmande Gud långt borta, utan är en kärleksfull och familjär relation mellan en far och ett barn. Uppenbarelsen om att bön är en relation gör att vi kan slappna av. Jag kommer ihåg vid det tillfälle när jag var ute på en av mina bönepromenader. Jag bad för det ena och det andra och det kändes lite sådär halvtort. Efter ett tag så sa jag till Herren att nu har jag inget mer att säga. Varpå Herren svarade, vad skönt. Då kan vi bara vara du och jag. Mina axlar slappnade av och direkt kunde jag känna Guds påtagliga närvaro omge mig. Herren vill inte ha våra långa, fint formulerade böner. Han vill bara ha oss. Och när ni ber ska ni inte rabbla långa böner som hedningarna. De menar att det ska bli bönhörda för sina många ords skull. Var inte som det. Er fader vet vad ni behöver innan ni ber honom om det. Läser vi i Matteus 6, 7-8. Alla relationer bygger på kommunikation. Bön är därför en dialog, inte en monolog. Du och jag behöver inte sköta hela snacket. En stor del i bönen är att bara sitta tyst och lyssna. Jesus bad ibland hela nätter. Jag tror att en hel del av denna tid gick åt att lyssna och ta in vad Gud ville visa honom. Jesus säger om sig själv: Sonen kan inte göra något av sig själv, utan endast det han ser Fadern göra. Johannes 5:19. Gud vill också visa eller tala saker till oss när vi ber. Det betyder inte alltid att Gud kommer tala om nya ting vi ska utföra.
Ibland vill han bara viska hur mycket han älskar oss. Andra gånger vill han bara visa sin storhet och sin godhet. Bön är också att andas ut av oss själva och andas in Gud. Vi slås alla av negativa tankar, känslor och omständigheter, och det kan ibland svälla upp inom oss som ett åskmoln. Men så fort vi väljer att ventilera dessa med Gud genom bön, kommer hans friska vind av tro, hopp och kärlek och blåser bort allt det där unkna. Gud längtar efter att få höra vad som finns i våra hjärtan, oavsett vad. Vi kanske inte alltid ser alla bönesvar vi önskar, men när vi tar det vi bär på inför Gud i bön, byter han våra bekymmer mot sin frid. Gör er inga bekymmer för något, utan låt Gud i allt få veta era önskningar genom åkallan och bön med tacksägelse. Då ska Guds frid, som övergår allt förstånd, bevara era hjärtan och era tankar i Kristus Jesus. Filipperbrevet 4:6-7. Herren har aldrig tänkt att vi ska känna ett tvång, utan snarare en längtan efter att be. Bön är som en himmelsk inbjudan. En inbjudan till en relation med någon som bara längtar efter att få vara med, samtala med och dagligen leda oss. Men också en inbjudan till att få vara med i det Gud gör. Genom våra böner kan sjuka bli helade, omständigheter förändras och människor, ja, hela städer och länder förvandlas. Denna inbjudan går ständigt ut. Ska vi tacka ja? Nu ber vi. Min Fader, du som är i himlen, jag älskar dig. Jag tillber dig. Helgat är ditt namn. Du är den högste. Tack att du sänder ut en inbjudan till mig att bara få vara tillsammans med dig och lära känna dig. Tack att jag får komma med allt jag bär på i mitt hjärta till dig, och du byter ut mina bekymmer mot din frid. Jag längtar efter att få samtala med dig. Jag längtar efter att få höra din röst och att du ska visa mig saker. Led mig dag för dag så jag kan bli en del i det du vill göra. Jag tackar ja till din himmelska inbjudan. Amen. Och vi läser i Guds ord, Matteus 6:7-8. Och när jag ber ska jag inte rabbla långa böner som hedningarna. De menar att de ska bli bönhörda för sina många ords skull. Jag vill inte vara som dem. Min Fader vet vad jag behöver innan jag ber honom om det. Johannes 5:19. Jag kan inte göra något av mig själv, utan endast det jag ser Fadern göra. Dagens bearbetning, eller veckans bearbetning. Fundera över och skriv ner vilken bild och vilka positiva och negativa erfarenheter du har av bön. Fundera också över vilken relation du anser att du har med Gud Fadern. Skriv ner hur du konkret kan förbättra den relationen. Ha det jättegott.